och välkomna på den resan till Hovsjö. Patrik Derket, jag är vd på Telge Hovsjö sedan 2007 när vi bildade bolaget. Jag har turen idag att när ni kommer fram så kommer jag att få vara med er och lyssna. Då kommer ungdomar i Hovsjö att ta över och berätta om vad de har gjort. De har gjort fantastiska förändringar i Hovsjö. Och det har ju handlat om att vi har tagit de behov vi har haft och så har vi sagt så här, vänt på dem några gånger och frågat oss: det här kostar x antal kronor att göra med en entreprenör. Hur kan vi göra det här så att det skapar delaktighet och framtidstro och en stolthet? Jo, vi ger jobb åt ungdomar att göra det entreprenörer annars skulle ha gjort. Gymmet blev då en samlingplats för ungdomarna. Som ni ser här så har vi nattvandrare i Hovsjö. Det här projektet startade vi för cirka 2 år sedan tillsammans och gick på olika utbildningar i Stockholm. Syftet med det här jobbet är att ungdomarna i Hovsjö ska känna sig trygga och även att vi ska gå runt och kolla att allting är som det ska. Till exempel om någon lampa är trasig så rapporterar vi det till Telge Hovsjö. Fritidsgården består av 4-5 personal. Sen har vi ungefär 5-6 stycken praktikanter också. Vi är öppet varje dag. Inne i fritidsgården när man kommer så måste man ta av sig skorna. Man kommer in dit så finns det pingis. Så finns det karaoke för de som vill sjunga. Så har vi datorer. Och inne i fritidsgården har vi också en café. Så har vi en gårdsgrupp också. Som består av 20 stycken ungdomar. Där det är 10 tjejer, 10 killar som jobbar ungefär 2 gånger i veckan. De brukar jobba inne i kaféet och så brukar de jobba lite ute också. De brukar gå ut i sophanteringarna och lite ute plocka gräs och plocka lite skräp med varandra. Så samarbetar vi faktiskt med Hovsjö närpolis, med fältarna och med Securitas. Och framförallt med Hovsjö skolan. Nu är jag också själv som bryr mig om Hovsjö. För att man märker att när Hovsjö kom hit, då har de utvecklat ganska mycket här i Hovsjö. Man märker fotbollsplanen som de har byggt i alla ungdomarna där. Vanlig sommar då kanske det finns 200 stycken som är där. Hovsjö sommar, ungefär 150 ungdomar som jobbar. Det är hur kul som helst bara gå till parken och se allihopa jobba. Dagens Hovsjö, när man går runt i stan, när jag har den här loggan i brösten, så skäms jag inte. Jag går ner stolt med den här loggan och säger att jag kommer från Hovsjö. Dagens Hovsjö, det är folkens Hovsjö. De största förändringarna som Hovsjö sommar då har gett mig är att jag tar mer ansvar. Jag är mer social av mig. Om inte det vore för Hovsjö sommar, helt ärligt, så skulle jag inte känna dessa två, bland annat Giselle och Stefan. Och alla här på scenen. Jag har fått nya vänner. En ny familj faktiskt. Så, tack för mig. Den förändring som Hovsjö sommar gjort för mig är till exempel att första året jag jobbade här så tänkte jag mest på pengarna. Men andra och tredje året så tänkte man ha pengar, men även ha kul, träffa nya människor. Telge Hovsjö hade lätt kunnat anställa firmor för att göra vårt jobb. Och då skulle aldrig det här funnits, den här gemenskapen. Det är grunden är att om man tar in entreprenörer och gör ordning parken, delvis ska de göra det mer planerat, skulle inte bli den levande och stoltheten givetvis. Men det skulle också vara betydligt dyrare. Vi skulle aldrig, den parken hade vi inte haft råd att göra. Nej, det skulle vara dyrare långsiktigt också. För nu när det är vi som bygger det och ändrar Hovsjö, då är det vi som bevarar och ser till att ingen
Har ni märkt någon skillnad från när ni tar över sommarjobbarna till att det är mindre skadegörelse och mindre förstås? Ja, absolut. Ja. Mycket mer. Speciellt när de är delaktiga själva och liksom målar. Nej, men jag ska inte förstöra. Och de som städar. Nej, men jag slutar slänga skräp för jag har städat hela sommaren. Alltså, slänger inte mer skräp. Ja, det är typ det är den attityden. På fritiden kan man se att ungdomarna skriker på andra ungdomar. Ah, du får inte köra här. Det här har jag rullat ut. Jag har kämpat för det. Ja. Hur uppmärksammat är detta inför politiker och så vidare? Har ni många besök från politiker? Anders Lag har varit här och jobbat en hel dag. Han och Evin sett in och alla vi var jätteglada. Han var ju kämpa. Kungen har ju också varit här två gånger. Han kommer hit nästa år också. Det har jag lovat. Han söker bostad också här. Det är så att vi har lagt massor med gräs. Och jag vill veta om ni kan på ett ungefär säga hur mycket gräs vi har lagt. Kom igen allihopa! Ska ni få se vad som går för sommar bland annat och och de går ju runt och så och fritidsgården. Är ni med då? Vi är på väg. Tempo! Ja. Gärna visa ut. De har en liten överraskning till er. Ja. Ja, precis. Det här är fritidsgården. Det här bland annat George jobbar. Det här våra ungdomar håller hus. Så inne i den här kubålen kan man umgås till fritidsverksamhet. Vi är jätteglada att ni är här och ni ser dessa underbara sommarjobbare. Ni ser hur engagerade de är och hur mycket de brinner för Hovsjö. Och jag hoppas att ni har fått en annan bild av Hovsjö. Just därför får ni äran att lägga varsin gräsbit. Jag är jättenöjd med min gräsplätt. Rullarna har stått här sedan måndag. Bra. Och det är inga som saknas. Hur mycket gräs tror ni vi har lagt ut? Två fotbollsplaner. Mer. Hektar. 25. Mer kommer en högre. Högre okay. 75 000 kvadrat. Mindre. 30 000. Lite högre. 48. 35. 33 000 kvadratmeter har vi rullat ut. Alltså det vi vill göra, vår främsta mål, är att se till att de ska ha erfarenhet och referens för att kunna söka ett annat jobb. Jag har fått det nu. Nästa år kommer jag söka något annat. Just för att jag vill nu att Sandra ska ta det här ansvaret. Hon ska lära sig. Sen så ska Catherine ge stafettpinnen till någon annan. Tack själva. Ni är jättevälkomna och arbeta med oss. Men om ni inte blev skärmade av ungdomarna så anser jag att ni har problem. Nu går det mer över till egentligen att fokusera på arbetslöshetsfrågorna. Så det är stora utmaningar framöver också. Jag vill att alla ska veta om att Hovsjö är ett bra område. Ett mycket bra område. Jag tror inte något annat område i Sverige har så mycket gemenskap som det finns här i Hovsjö. En för Hovsjö och Hovsjö för alla.